Har du någon gång tänkt tanken att det här går inte? Det uppdrag som jag har fått, det är övermäktigt. Den känslan, den står Moses inför. Han har fått det här stora uppdraget att leda ett folk. Och nu tvekar han på det. Kommer han stå där ensam? Eller är Gud verkligen med honom? Kan han lita på det? När det väl kommer till kritan. Och sen för Gud och Moses ett sånt samtal. Och där Gud bedyrar för Moses att Gud inte kommer överge honom. Men det som Moses ändå vill ha, alltså ännu klarare bevis för detta. Eller ännu någonting mer att ta på. När han nu ska ge sig in i detta stora, utmanande uppdrag. Låt mig få se din härlighet, säger Moses. Och Gud säger, ingen kan se min härlighet och leva. Här finns en sån distans mellan Moses och Gud. Trots att de verkar vara här i ett samtal, så finns det gränser för hur nära de kan komma varandra. Det är motsägelsefullt på många sätt. Det slutar ändå med att Gud till sist säger till Moses att ställa dig här på klippan. Och sen kommer Gud gå förbi Moses. Och med ena handen, det här är ju symboliskt, så liksom är han ett skydd för Moses. Så att Moses inte ser hela Gud. Utan så småningom när Gud går förbi och Moses känner närvaron, så tar Gud bort sin hand och så får Moses se Gud på ryggen. För mer än så kan inte Moses se och leva. Men då har han ändå fått en stark indikation på att Gud överger inte. Att Gud finns där. Det här är ju en unik berättelse och Moses var en unik person. Det här var inte alla med om. Det här var bara Moses med om i den här situationen. När vi gör ett hopp ifrån detta och till den text som vi läser i Efesiebrevet i Nya testamentet, då har det verkligen hänt någonting. För den närhet som Moses ber om och som inte är så enkel i situationen, den tar liksom Paulus för självklar. Så här har skett någonting alldeles oerhört under en period. Och Paulus säger, nu är det så att ni alla troende som tagit emot Jesus Kristus och följer honom. Ni alla har nu fått Guds ande i era liv som ett tecken på Guds närvaro. Så det som Moses bad om men knappt kunde få. Därför distansen, skillnaden mellan Gud och Moses, den var så oöverstiglig. Nu har det hänt, säger Paulus. Att denna Guds närvaro finns hos varje troende människa som ett tecken. Och vad är det som har hänt här emellan? För det Paulus beskriver är inte för särskilda människor, för unika människor liksom Moses, när det är för alla troende. Det som Moses bad om, det är nu tillgängligt för alla människor. Personligt i sitt liv. Jo, det har hänt, säger Paulus. Att Gud har liksom visat på sin stora hemlighet. Det Moses ännu inte kände till, men det som skulle komma och bli uppenbart för alla. Att Gud en gång skulle sammanfatta allting i Kristus. Allt i himlen och allt på jorden. Alltså att i Kristus, där sker någonting. Allting pekar liksom fram
till den punkten när Gud kommer till jorden genom Jesus Kristus. Och därifrån pekar allting vidare. Det är den stora, stora vändpunkten som gör att Paulus kan säga att nu kan alla ha Guds närvaro i sitt liv. Som ett tecken. Den texten vi läser i evangelierna är en sån text som beskriver just detta. Vad det är Jesus gör. Hur Jesus är bryggan mellan gamla och nya testamentet i brevet som vi nu har läst här. Ifrån Johannes evangelium. När Jesus befinner sig på en bröllopsfest och vinet plötsligt tar slut i katastrof för festen. Och Maria säger till sin son Jesus att han kanske borde göra någonting åt detta. Det där är ju en mycket intressant konversation mellan mor och son. Där mor Maria vet någonting om Jesus. Anar någonting, tror någonting. Att han har en kapacitet långt utöver det vanliga. Men där han får svara, min tid har ännu inte kommit. Men sen är det som att han ändå inte kan låta bli. När hans mor frågar honom. Utan han ger instruktioner till tjänarna på festen där att fylla kar med vatten. Och sen när de serverar ur dessa stora kar, då visar det sig att det vattnet har nu förvandlats till vin. Och så gjorde han, skriver Johannes, det första tecknet. Ett tecken som visar vem han är. Vad är det för sorts tecken detta? Att vatten blir till vin? Jo, det är ett tecken som talar om att det som inte verkar möjligt är genom honom möjligt. Det som är helt osannolikt kan faktiskt bli sannolikt. Alltså att Moses var helt unik och ville få någon som helst garanti för att Gud var med honom, nära honom, visade sig. Det är så otänkbart hela det scenariot. Därför att Gud var där borta, distanserad, den stora, den annorlunda. Inte kunde väl Gud bli intim på det sättet. Hela den bilden av Gud förvandlas genom Jesus Kristus. Och så blir Gud genom honom intim, begriplig, i någon mån genom tron begriplig så att man kan ta emot Gud. Och närvaron blir där personlig och självklar och som en botten i livet, som en källa till allt. Där det inte finns hopp, där kan det plötsligt finnas hopp. Och det är Jesus som är denna vändpunkten i hela tillvaron och historien. Allting sammanfattas i honom. Allting har pekat fram mot honom och efter det pekar allting vidare ifrån honom. Han är vändpunkten. Han är den som av vatten kan göra vin. Han är den som ger oss hopp. Och liv. Och som genom tron kan bo i våra liv genom sin ande. Ständigt närvarande. Detta är ett stort under. Möjligt genom Jesus Kristus. Amen.